Kära Marksnyman och välkomna till Stemsite Extra-kanalen. Här är här vi gör extra grejer. Idag spelar vi My Time at Portia, så vi bara fortsätter där vi lämnar av. Och det var att jag läste det här brevet om att The Day of the Bright Sun kommer ske om bara några timmar. Så vi ska, vänta. Peach Plaza var det, yes, okej. Så vi springer dit fort. Vi vill definitivt vara med på den här celebration. Alla är här än. Härligt. Hej. Jag är här nu. Jävla många det är. Ganska kul. Grisar heter QQ. So let's have fun today. But let us also remember that we... okay. May the spirit of Talisha be with us all. Okay. Happy brightness everyone. Han säger bara random grejer tills det börjar liksom. So it's been 92 years and Peach brought back to the our son is impossible. Ja, det är väl klockan 10 inte som det sker. Kan jag snacka med dig? Hej. Chat. My sweet Ginger is waiting for me to have dinner. I need to head home right after I finish the work. Not a minute's delay. Okej. Leave. Kan jag stå på den här? Är det okej om du ger mig priset direkt eller? Hej allesammans. Men, va? Ska han gå iväg? Okej, nu. Okej, vad ska vi göra? Ska alla gå någonstans? Åh! Presenter! Fy fan. Var det allt? Här. Shit. Nej, den var... Fan! Jag vill ha grejer. Vart kommer den att ske? Okej. Ja, men jag är ju mycket snabbare om. De kommer aldrig hinna dit för mig. Eller, det är inte ens den, eller? Nej! Crap! Fan! Paket som inte ens... Jaha, det var folk gav in. Okej. This is probably so sophisticated. You probably forgot to leave or nothing. Picking presents gave me a headache. This isn't too bad, is it? Så jag tror att beroende på vad jag ger så kommer andra ge bättre grejer. Det är förmodligen så. Okej, vart fan är den här grejen nu? Alla vet ju var den ska landa. Men jag vet ju inte. Hej. Den är min. Den är på mitt huvud. I don't really know what to get, but I hope you like it. Fan, vad dåliga presenter alltså. Someone forgot to leave a note, hope you like. Den är faktiskt ganska bra. Det var Gail som hade gett den presenten. Här finns en skattkista. Den kan jag lika gärna ta. Det är säkert bättre presenter då. Fan vad det är. Apricot juice. Ja, det är typ bättre. Här kommer presenterna. Nej. Ta inte mina presenter. Nej. Fan. Vad en stort paket. Och det flög upp i luften igen. Nej. Nej, ja! Fan. De är så jävla jobbiga alla de här. Mer paket. Fan. Nej, det vill jag ha. Nej. Fan. Ge mig paketen för fan. Fan, vad svårt det var. Jag tror det ska vara mycket lättare. Vart är den här? Där är den. Okej, alla springer hit och vet om nog att den är här. Eller kommer släppa här. Nej, jag släpper den. Fan. Nu ut. Hur många presenter gav vi? Alltså vi är inte så jävla mycket personer. Eller vi är, alltså vi är många, men vi är inte så många.
Aha. Det var sämsta celebration jag någonsin varit med om. Oh shit, här är hon ja, Emily. Emily, lär mig att farma, snälla. Hallå Emily. Emily, spring inte snabbare än mig. Emily. Nej, interact, Emily. Hej. The farmer. Hey neighbor, do you have a minute? I've been meaning to talk to you. Det var därför sprang iväg från, eller? Och där springer han iväg nu. Sure, what's up? I just got a new craft recipe all the way from Highwind. Jag tror det skulle stå Holland. It's a box that can be used to cultivate crops. People in Highwind have been using it for a while and it's supposedly great. Can you build it and test it out for me? If it works at advertise, I'll order a few more of you. How about it? Sure. Thank you. Here's the crafts and recipe. And here are a few seeds to plant. If you want more seeds, you can buy them from my granny's shop. Try growing them to maturity and show me the harvest also. Just a tip, but using fertilizer can help you increase the harvest. Let me give you some of that as well. Tack så mycket, nu ska jag testa och farma. Jag behöver rubber också, behöver jag. Vad är det man gör rubber av? Är rubber en vanlig grej? Åh, allting ligger på sidan. Fiber cloth. Okej, 6 stycken. Gött. Taket är klart. Nu behöver vi rubber tire. Jag har svårt att veta vad det är ifrån. Så. Vi ser. Oh, character. Ja, vi har fått en ny skill point. Jag kör den här sista för att om vi. Det är fortfarande bättre att vi levelar upp snabbare. Än att. Än någonting annat. Så den är fan skitbra. Vad är det här? Damage increase. Okej. Okay. Sen nästa gång kommer det vara någon av de här igen. The farmer. Small planter box. Den är jag fan nyfiken bara så. För vi kommer ju kunna göra 1000 sådana antagligen. Och tjäna asmycket pengar. Vad det jag skulle in på? Jag skulle in på... Första. Vad fan fick vi? Det var de där. Den. Learn to craft a small planter box with... Press right mouse to use. Ah, härligt. Okej. Den fick vi också. Attack plus 8. Och den vi har är plus 8 också. Så då kan vi byta ut den sista sen också till den. Så nu har vi 2 stycken plus attack set. Sen har vi leather egg. Väl, lösa grejer folk kastar ut. Alltså. Vi borde ta... De här kistorna borde vara värdelöshetskistorna. Här slänger vi allting som är värdelöst. Typ den. Och typ bloodstone. Den. Nej, sten. Vanlig sten. Nej, tinnor. De är nog ganska bra. Och vanlig sten också är nog ganska bra. Men så här saker vi inte riktigt vet vad man gör med. Det tycker jag vi slänger. Åh, den borde vi göra en grej av. Okej, okay, så den är fylld. Kollar vi här. Vi har hardwood plank. Ironwood. Soil. Bort. Sand är också ganska bra. Vid det här laget. Blue leather. Är det olika äpplen här? Aroma äpple. Oh, you restore 20 stamina. Det är ganska bra. Vad fan är det där skit? Animal feast. Ja, det är verkligen skit. Det där borde vi kunna koka. Sallad sauce. Det där kan vi lägga in så länge. Okej, okay, så. Och den också. Och den också. Och så har vi allting bra här borta. Så, eller ja, allt bra kan vi lika gärna ha i inventoriet. Varför inte bara låta det här ligga här? Vi har så stort inventoriet så... Man vill låta allt bra, allt det ligga i. Oh, gather. 4 stycken, hur många behöver du? För glasrutan här, det var 5. Driver seat. Så jävla svårt att veta. Hur kan jag... Glas, okej, 5. Ja, en till är klar om... Ja, inte så jättelång tid. ja. Vi ska göra den här... Resin. Åh, vi har inte tillräckligt många såna.
Ja, okej. Okay. Då skiter vi det nu. Och så tar vi och... vi kan inte bygga den om inte... Vi måste bygga klart den här innan vi bygger farmgrejen alltså. Det är ju sikt. Då är frågan vad vi ska fokusera på. Vi behöver en driver seat. Det känns som att man gör en driver seat i den här. Driver seat. Och small necklace. Oh! Man craftar den här small plant box i crafting tablet. Nej, men då gör det ingenting. Man behöver animal feces. Hur mycket animal feces har vi? Vi hade två. Gud, härligt. Ja, det var kanske det hon gav till och med. Ingen aning. Okej. Okay. Soil och wooden board. Soil vet jag att vi har också där. Och wooden board. Kanske vi har. Jag vill ha större kistor alltså. Om man bara kunde ha större kistor så jag kunde bara... Alltså, ja, där. Wooden board. Större kistor så jag bara kan plocka saker direkt. Slippa gå igenom varenda en. Va? Behöver fler wooden board. Och mer... Va? Soil? Men... Ja, tog jag aldrig. Ja. Oh. Men jag behöver fortfarande mer wooden boards. Och det gör vi den här, va? Wooden board. Från 8 wood. Jag behöver lite mer wood. 3? Nej, 2. Fan. Här. Allt är pytte. Okej. Okay. En jävla wooden board. Jag behöver bara en till, va? Nej, jag behöver 2 till. Okej, okay, så medan den skapas då så går vi och hugger ner lite mer. Väldigt krasslig halsen. För stort träd. Ja, jag vet att det är för stort. Jag vet inte ens varför jag testar. Jag ser research-snubbarna borde vara klara om typ en dag och sen någonting. Den sa vi 4 dagar. Herbs. Okej. Okay. Till wooden board. Craft. Kan jag 6 stycken? Nej, vi gör 3. Det är definitivt tillräckligt. Och det kommer ta 3 timmar. Vad kan vi göra så länge? Här har vi rope and threads. Det finns inget sätt vi kan göra en stol på alltså. En seat ska jag liksom. Men där det fanns inget speciellt. Nej. Så vi måste komma på hur man gör en seat. Rubber tire. Det där har vi. Single seat. Då kollar vi här. Handbook. Single seat. Där work table level 2. What? Men work table level 2. Ja, hur gör vi en work table level assembly station level 2? Crap. Jag vet inte hur man fixar det där. Gå inte till assembly station. Det är inte typ här. Nej.
Men... Upgrade a work table at ANG Construction. ANG, det är borta. De är nog stängda nu, by the way. Crap. Snälla, var inte stängda. Snälla, snälla, snälla. 18, visste det. Allt stänger på 18. Så här jobbigt. Den där grejen, har den funnits tidigare? Jag känner fan inte igen den. Ja, ja. Det är väl bara att gå och lägga sig då, antar jag. Kan... Ja, ja, 5 stycken. Härligt. Kan den nästan klara ju fan. Vi behöver rubber tire. Vilket vi fortfarande inte heller har listat ut hur man gör. Items catalog. Rubber tire. Där. Worktable level 2 också. Vi har båda på level 2. Okej. Okay. Imorgon ska vi som fan gå och skaffa level 2. Yes. Ut med mig. Åh, jävlar. Allt har växt tillbaka. Okej. Okay. Vad var det jag behövde för den här? Just det var för den. Craft. Good. Okej, okay, då ska vi se. Vi får den här i mitten någonstans. Kan vara den bredvid där. Kan inte ha den där. Nej, vi får bara ha den här någonstans. Okej, okay, farming. Right click the mouse button. Eller to check the crop status. Hold the seed and click the left mouse button. Next plant. Crops name. Klick. Ja, så kan man se det laddas där. Klick E key A button to remove unripe crops. Hold the fertilizer and click level. Okej. Check status. Ja, de är inte där alls just nu. Men vi fick fertilizer och vi fick också seeds. Så vi ska checka det här. So. Okej, så det kommer ta 2 dagar för en wheat. Check status. Ja, där har vi den. Okej. Och om vi använder fertilizer på den. Apply fertilizer. Check status. Ja, då kan man se hur mycket fertilizer vi har lagt in. Okej, så 3 stycken är bra. Nu är det fertilizer, fan. Så nu borde det gå... Snabbare eller bättre kvalitet? Jag är osäker. Men den gillar det i alla fall. Okej. Okay. Bra, då gör vi det där. Samtidigt som vi drar till dit bort och hämtar... Oh shit, vad är det här? From Isaac. I'm an old man that loves to play the game of Cross 5 in the park. But here lies the problem. There are no tables in the park. I have to play it on the ground. So I decided to make my own. I contacted many other workshops to commission a stone table and 2 stone seats, but they all saw it as too small of a commission to take. You're my only hope. Gamlingen alltså. Accept, fan. Okej, den här. We completely research into the... Here's the results. Industrial cutter. Yes! Yes! Handbook, vänta. Industrial cutter. Den är lång ner. Jävlar. Man kan, alltså. Nej, vi behöver det här, ja. Okej, okay, jävlar. Vi behöver bloodstone och grejer. Oh crap. Okej, okay, det kanske är långt tid innan vi får se den där. Men ja, vi drar till det här ANC Construction nu. De ska fan ta fixa min grej. Hello. Hej, jag vill uppgradera. Nej, det kan man inte göra. Okej, okay, här. Solpaneler. Spring flooring. Ja, oh, nej. Okej. Okay. Ja, tapeter och grejer. Jävlar vad dyrt. Uff, kostar mycket det här. Okej, okay. Vad har vi mer?
Stone pillar. Stone fence. Oh, man kommer kunna göra det grymt. Okej, här då. Construction katalog. Oh! Ja du, kan man mova huset? Det kan man! Holy crap! Upgrade. Ja, upgrade. Materials needed. 10 000 bronze bars. Det är inte extremt mycket. Vad är det här? Unlock marriage! Vi kan gifta oss om vi uppgraderar huset. Kan man inte göra annars? Det är lite konstigt. Maximum defense. Allt det här. Åh! Har du större hus så kan du få mer bonus på grejer. Yes! Ja, okej. Okay. Då ska vi säga work table level 1. Den upgrade. Till level 2. Rewards. Är det allting man får? Eller är det allting man kommer kunna göra? För vi, jag ser rubber tire. Och jag ser också... Oh! Iron pickaxe. Åh, gutta alltså. Attack plus. Hur mycket som helst. Men om den har attack 180, varför kan jag inte bara använda den till att döda någon istället för att använda ett svärd? Eller? Rack used for drying food and other items. Coolt. Metal storage. A chest made of metal. It has room for many items. Good. Small leather sack. Very much in style. Mm. Many people love jewelry boxes, especially when they're filled with jewelry. Cool. Photo album. Large iron bucket. I'm going to tell you about use to store water. Oh. Jävlar, alltså det här. Can disperse water into the surrounding area. Use for irrigation. Coolt. Coolt, coolt. Allting är hur grymt som helst här. Vad är det här? Amplifying device, crude style. Made with special leather. Den är nog en som jag behöver sen till den här högtalaren. Och så har vi single seat, ja. Yes. Jävla, det känns som vi börjar komma någonstans nu. Casual hoodie. Desk lamp. Okej. Okay. Vad behöver vi nu då? All parts har vi den. 2000 guld behöver vi. Crap, det största problemet. Och massa wooden boards. Okej, okay. Shed. Jag har inget shed. Vad fan? Coop. Oh! Det är där jag mina hörna va? I så fall. Construct, hur mycket kostar coop? Ja, det kostar också mycket. Assembly station. Upgrade. Iron bar stone. Okej. Okay. Men det är inte extremt heller. Man kan se så här hur den ser ut där. Jättesnabbt. Jävlar, det ser ut som en rymdbas typ. Okej. Okay. Home, work table, coop och shed. Okej, okay. Shed då. Vad gör man med det? Att fan alltså. Men det här är coolt. Jävlar. Okej, okay, så vi behöver planks. Wooden planks. Flera av dem. Och vi behöver helt enkelt guld. Så jag tänker så här att jag tar och bygger tusentals pickaxes till. Det här avsnittet börjar precis närma sitt slut nu. Så jag tänker att jag tar och spelar utanför en liten stund. Och bara skaffa så jävla mycket trä. Sälja så jävla mycket trä. Eller inte sälja trä, men sälja pickaxes. Av den simplaste sorten. Det vill säga bara liksom simple axe och pickaxes. För de sålde bäst. Och bara sälja så mycket tills jag får upp pengarna helt enkelt. Fast jag kan ju faktiskt bygga den där grejen till den gubben också. Jag ser vad fan det är. Så. Mission, ser jag. Han behöver en stone table och en stone stool. Hur mycket kostar det liksom? Det kan inte vara så jävla dyrt. Stone stool. Den kan ju crafta direkt. Två stycken sådana här var det va? Confirm. Och table. Vad fan är det då? Där. Behövs marble. Ja, men vi kan crafta det direkt. Marble, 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 marble. Där. Stone table. Craft. Så. Perfekt. Då ska vi se. Det var allting han ville ha va? Yes. Okej, okay, då går vi till honom nu. För där får vi 200 guld. Inte jättemycket, men det är fortfarande... Alltså det är ändå någonting. Det kan nog vara det sista vi gör liksom.
innan avsnittet är slut. Här är någon där uppe. Det är mer, va? Ja. Men vänta, inte han. Han brukar vara här, va? Ja, det är han som den här vill säga. Där är han. Hej. Du måste sitta på golvet. Nå. Excellent work. I'm impressed. Now I just wait for it to be set up and we can have a game of Crossfire or two. Huh. Someone took my favorite book while I was out for a walk. I'll never forgive. Good. Okej. Okay. Då, ja, det var det klart. Så, ja, tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillar den här serien får ni gärna ta tumme upp den. Prenumerera gärna om ni vill se mer. Och det ring gärna i bjällran klockan ifall ni verkligen vill se mer. Och så hörs vi nästa gång. Jag kommer ta och hugga trä så länge tills nästa gång. Och sälja pickaxe och grejer. Så nästa gång så kommer jag ha helt enkelt mycket mer pengar. Så ja, ha det så bra. Och hej då.